Jag fick en galge i vägen. Fan. Jag blir förbannad. Systrarna Gunnel och Maritta från Hofors är tillbaka i Ullared. De är här för att köpa grejer till sin semesterresa till Gran Canaria. Vad är det som gäller när man är på stranden då? Är det baddräkt eller hur funkar det? Jag har kört topless, ser du. Ja, det ska gudarna veta. Det är så jävla långt att gå till nakenbadet, annars hur ska jag gå dit? Gud, klokt! Ja, man har sett stora apparater nu, det har man fått gjort. Jaha, den där vakten som kom då, som du berättade. Jag var på stranden och ankom, ställde sig naken på stranden. Om man sätter sig en bit ifrån så gör inte den med någonting, men sätter sig precis. Då ska jag fråga, vad fan vill du? Nu säger han, vad fan tror du? Du kan dra åt helvete med din p***, säger jag. Ja. De här var fingrunnen. Och hur fan ska du komma in nära, tror du? Nej, jag hittade det här. Nu vill jag prova. Gunnel och Maritta har nu hittat både baddräkter och klänningar. Och det har blivit dags att gå till provrummet. Det här är lilla jag, Oskar. Fast det är det här om man ska lägga väck här då. Som inte blir så stor armhål. Ja. Kommer ni i semester-mode nu? Ja. Hur gör du då, Gunnel, för att komma i semester-mode? Jo, nu ska jag ner och titta om Pedro är kvar. Du, han skiter totalt. Vem är Pedro? Maritta bor ihop. Alltså. En liten spanjor. Så det har blivit right and tightan för Maritta, alltså i Spanien? Ja. Ja, det har det. Ja, det har jag sett. Ja, jag har jukat tillbaka så här, ja. Ja, det gjorde du. Ja, det ska bli så gott med sangria och pepparstek. Nere hos de killarna. Och kocken han skrev på tallriken en gång med ketchup, I love you. Ska vi dansa? Nej, jag blir ju ruven. Ja, men det kan vara kul. Nej.